Jag lämnar nu över till Ronny Svensson som ska presentera filmen Natural Born Killers. Mycket nöje! Hej och hjärtligt välkomna till vår fredagsfilm, den här nya tiden klockan 10 på kvällen då vi visar tuffare filmer som inte man kan visa innan 10 faktiskt. Och jag vill redan innan jag säger titeln på filmen varna känsliga tittare för den film vi ska se nu. Vi ska även få se Natural Born Killers av Oliver Stone, och då vet ni vad det handlar om. Det är Woody Harrelson och Juliette Lewis på ett mördartåg genom USA där de stöter på allehanda figurer, och den innehåller mycket våld. Det är mycket omtalad film. Ingen står likgiltig för den här filmen. I övriga roller ser bland annat Tommy Lee Jones, lysande som vanligt, och Tom Sizemore, Robert Downey Jr. som ni känner igen från Chaplin bland annat. Ja, ni får själva döma vad ni tycker, vad som är lite kuriosa och lite småkul, eller trist kanske, jag tror Quentin tycker det är tråkigt, det är att originalmanuset är av Quentin Tarantino. Men sen har Oliver Stone, som han sa, Quentin, förvanskat den så mycket så det är inte hans manus längre, alltså han tar sitt namn helt ifrån den här filmen. Men nu ska ni få se en Oliver Stone-film, och de är man aldrig oberörd inför, framförallt inte Tommy. Som säger som han tycker om Oliver. Jag gillar Oliver Stone i alla fall. Och ja, kan man säga mycket nöje om Natural Born Killers, tycker jag man kan. Mycket nöje med den här filmen. Och vill ni ha mer action sen, då har ni Hero and the Terror med Chuck Norris direkt efter. Så nu är det nästan 5 timmar action. Mycket nöje. Den här filmen rekommenderas från 15 år.